Vem har inte någon gång fantiserat om vardagstingens hemliga liv? Allt ser ut som vanligt när du kliver in genom dörren där hemma, men medan du har varit borta. I många barnböcker händer det, kanske för att barnasinnet är fullt öppet. Med åldern blir vardagstingen allt mer orörliga för oss. Yukihiro Taguchi får de alldagligaste föremål och hemmiljöer att bli högst aktiva, oftast när ingen ser på. Han gör performativ konst, stop-motion-animation, såsom äldre dockfilmer gjordes före datoranimeringen. Med en enkel stillbildskamera dokumenterar han hem eller stadsmiljöer och använder sig av olika vardagliga föremål som får agera och intervenera de givna bildrummen. Det familjäras aktiva medverkan förändrar det som vi annars knappast lägger märke till. I det oväntade, de roliga infallen, den överraskande förvandlingen öppnas ett fantastiskt konstfält.